Och så, boxning. Förra veckan förlorade Robert Hellenius mot Dillian White i Cardiff i Wales. Nya Åland är snabba med att ta bort hans titel The Nordic Nightmare. Hur menar du? Ja, men titta på den där bilden som de la ut. Förr var han The Nordic Nightmare, nu är han plötsligt Queen of Boxing. Ja, men jäklar ändå. Ja, han förlorade sin andra match alltså under sin hela karriär. Ja. Och plötsligt är han liksom inte Nordic Nightmare, utan plötsligt är han Robert The Queen of Boxing, Hellenius. Oj. Bort du slämma typ. Ja, Queen of Boxing. Paff. Annars får du det en sit-up. Oj. Oj, oj, oj. Skärpning, Nya Åland.